Tjena, det är fredag, vilket blir marklyft. Och idag har jag sista veckan på den här 4-veckorscykeln. Vilket betyder att jag ska arbeta upp till en tung etta idag. Med andra ord så kan jag inte hålla på och småprata mer och vara lite trevlig och sådär som jag ibland försöker med. Utan jag försöker ställa in med min bubbla idag. Om man ska få till det jag tänkt. Jag har en siffra i skallen jag ska sätta. Så hoppas kunna få lite mera plusmoms på den kanske. Hur som helst, jag känner mig trött, sliten i kroppen. Perfekt som jag ska göra nu. Så nu ska jag sätta ett tung lyft. För att se hur mycket bättre det kan bli. Jag är utvilad och fräsch. Brorsan är så han ska med och filma lite smått. Han, vi får skylla på han om det är dåligt filmat. Nu kör vi. Kändes det?
Enkelt, kom igen! Snyggt, fortsätt! Så ja. Lätt. Sa du? Det var lätt. Så där. Då fick jag gjort det jag skulle idag. Jag sa innan att jag hade en vikt i skallen och ville sätta. Och det var egentligen mellan 3,50 och 3,80. Kan du tänka, oj vilken stort spann. Ja, för det är lite, nu känner jag att jag visste inte riktigt hur nedtränad jag var och hur det skulle kännas när jag tog i. Det slutade på 3,70. Med en viss mersmak skulle jag vilja säga. Så det är skönt. Det är skönt att kunna gå ifrån och dra i 3,70 och veta att jag inte sliter ihjäl mig för den vikten. Den som undrar, det är, åh, jag kom fram till det, var det 6,5 cm upphöjt? Ja. Varför jag kör så, det kan jag faktiskt säga en annan gång. Det finns en tanke bakom det. Hur som helst, jag skulle avsluta med att säga stort tack till min bror. Ute, det kanske låter löjligt och så, men när man är här ska lyfta tungt, du ska krångla med dräkt och du ska bära fram rätt mycket vikter. Det tar så jävla mycket energi om man ska göra allting själv, men som idag fick jag hjälpa han och det underlättar fruktansvärt mycket. Så stort tack för det. Nu ska jag må fira, kanske med en liten öl.